Hej och välkomna till Sundhult. Idag ska ni få vara med på starten av bygget av den nya äggmobilen i Sundhult. Ja, nu var det ett tag sedan ni hörde av oss här i Sundhult. Och vad beror det på? Jo, vi har haft besök av släkt och vänner, vilket var väldigt trevligt. Och sen så har vi satt igång och målat klart vår lada och maskinhall och verkstad. Och då har vi helt enkelt glömt bort att filma. Och sen har vi grunnat en massa på hur vi ska bygga vår nästa äggmobil. Och det är det som den här filmen kommer att handla om. Nu är vi på väg och ska hämta ett husvagnschassi till vår äggmobil. Så, då ska vi kolla på det. Boogie som vi har på den andra också. Den går denna nog en liten bit ut längre bak än vad den gör på den andra äggmobilen. Men jag kör väl hemåt med det här helt enkelt. Då var jag hemma på gården igen med det här husvagnschassit. Och under tiden som jag varit borta så ser jag att Christian har målat en del. Men nu tänkte vi att vi skulle ta och titta lite närmare på vad det är jag har dragit hem egentligen. Och se om det kommer passa oss för äggmobilen. Vi funderade lite på om vi skulle den här gången om vi skulle bygga äggmobilen på en balavagn. Eller om vi skulle bygga den likadant på ett husvagnschassi. En balavagn hade varit fördelen att den hade kommit upp lite i höjd. Vilket då gör att vi kan köra ut i högre gräs och ändå få ljust under vagnen. När det är högt gräs och det blir mörkt, då lägger gärna hönorna ägg under. Men det finns många fördelar med husvagnschassi istället och vi kände att de fördelarna övervägde. 5 meter och 11 centimeter. Jag tror att den andra som vi byggde, äggmobilen, där har vi byggt ut bak till med, var det 50 centimeter eller var det 75 centimeter? Och den är totalt 5,25. Och då byggde vi ut även framåt. Motsvarande det som det brukar ju vara, så att man kan ha gastuber och så på de äldre husvagnarna. Vilket det var där, ett sånt för vatten och tuber och så. Så vi har byggt ut den andra på åt båda hållen och den är 5,25 då efter att vi har byggt ut, och så den här är betydligt längre. Mm. Det är en klar fördel. Så har vi metallen där och då har vi byggt ut därifrån. Och den är på 70 cm som vi har byggt ut ifrån bakkant på den gamla vagnen där då. Så slutar vagnen där, det gamla chassit, och så har vi byggt ut. Och det är ungefär 58-60 cm någonting som vi har byggt ut där. Mäta bredden också. Vi tar här. 2,24 bred. Den andra har vi byggt 2,5 meter bred. Och jag tror vi har mätt att ungefär 3 meter är det bredaste vårt ekipage ska vara för att vi ska ta oss fram till de olika delarna. Där ska vi se, den är utbyggd 16 centimeter där på den sidan. På andra sidan så är den då utbyggd motsvarande
50 centimeter. Mm. Vad har vi för bredd där då? Se om vi kan ha den där borta någonstans. 1,99. Det är till och med så jag kommer ihåg att det var en centimeter kortare än 2 meter nu när jag funderar på när vi byggde den. Ska vi se vad vi har för hjulbredd här då? Så det kan vara intressant att veta. 2,15 är det på utsidan av hjulen. Den är ju bredare än den andra. Den är bredare än helt den klart. Andra också. Den andra har vi ju byggt ut på ena sidan. Ja, den har ett överhäng på ena sidan. Ja. Och det gjorde vi för att vi tänkte på balansen. Eftersom vi har sittpinnar uppåt så att hönsen kommer högt upp på ena sidan. Och vi har redarna på ena sidan. En högre vägg på ena sidan så att vi skulle få lite balans så. Mm. Så det överhänget är på den andra motsvarande sidan. Det känns som en bra lösning. Balvagnen hade ju blivit högre. Men då hade vi inte haft någon broms. Om det var en balavagn som går ut över. Ja, just det, där hjulen ligger under halva. Ja. Och de flesta balavagnar som finns att få tag på, de har som här. Att de är nedsänkta. Ja, där ligger liksom golvet på hjulaxeln. Och i det här fallet så ligger ju hjulaxeln lite längre ner, men det är ju också att de är ju dämpade de här, så att det är med bogging, så de kommer ju att kunna röra sig. Men vi har ju automatiskt 4 hjul med broms här nu som kan bromsa vagnen. Vilket är en fördel på vissa av våra bitar som lutar en del, så att man vet att vagnen står stilla. Det man kan notera här, det är ju att vi inte har några stödben alls just nu. Alltså det är inga stödben med från husvagnen. Det finns inga stödben, men vi har också märkt att man använder ju stödbenet fram. Det är nästan bättre att sätta på ett riktigt stödhjul fram som kan ta den vikten. Och sen möjligen ha någonting bak då. Men den vagnen vi har nu så har vi inte haft några problem med den balansen så att den skulle tippa på det sättet. Nej, det är om den står väldigt, men väldigt högt där bak, att jag tar ner stödbenen. Men i vanliga fall så tar jag inte ner stödbenen där bak när jag flyttar den. Och det blir inte instabilt för det. Och den lösningen, alltså där hade man ju varit tvungen att göra något liknande. Hade man valt en balvagn så måste man ju göra samma sak med stödben där också. Så det är ingen skillnad där. Och istället för husvagnstödben som är lite jobbigt att komma åt och liksom sänka och höja, så är det nog bättre att hitta någonting så att man kan sätta fast och veva som ungefär som ett stödhjul på, som man har framme på släpet. Det finns ju sådana med plattor istället också som inte har hjul som gör det snabbare och lättare att justera. Eller också bara ett sånt stödben som vi har till exempel på vår balavagn. Att man skruvar in en skruv. Men då blir det lite jobbigare om man vill justera höj. Alltså just för att kunna sätta den i våg så blir det lite jobbigare. Mm. Då är det ju fördel med en som man kan skruva. Det verkar som de skulle haft det här till var att göra om det till en båtkärra. Mm. Var tanken, men det hade aldrig blivit gjort. Mm. Det är ju någonting vi har funderat mycket på. Ska vi ta balvagn eller ska vi ta husvagnschassi? Det finns fördelar och nackdelar med... Vi tänkte ju på balvagnen, så tänkte vi ju lite på att ha en med 2 axlar. Alltså bak axel och så en som kan vrida här framme för att den kan stå stadigt. Men och även komma ut på åkrar där det är lite mer... Det är lite guppigt för att ta sig ut. Har man den här med boogie så kan den ju gå i bakänden, men vi får ju se till att göra i ordning våra vägar så att det går att köra med de här istället. Det är ju ett alternativ att göra det bättre. Det är ju det som har tagit tid. Det är därför kanske inte har kommit så många videor, för vi har funderat fram och tillbaka. Ska vi ta den? Ska vi ta den? Och så
tänker man att bollvagn kanske blir billigare. Nej, det blir det inte, för de är ganska dyra att köpa även begagnade. Husvagn, ja, det skiljer inte så mycket pris. Och vad får du plus och minus på de olika? Och där är ju bromsen ett ganska stort plus för oss, känner vi, tror jag. Mm. Och sen kände vi ju dessutom att vi... Ja, dragkulan. Det hade man ju kunnat sätta på, ja, på en balvagn också. Och ja, byta ut till dragkula för att få samma på båda. Men det som var ett extra plus här är ju att vi slipper riva en husvagn. Som ja, vi behövde göra förra gången. Ja, det var inte roligt att riva en nej, gammal husvagn och göra sig av. Det är till och med så att det är lite mycket, för jag ser att stödbenet saknas här framme. Ja. Och ja, de andra stödbenen som sagt var det... Vi har inte... Vi har använt det lite grann, men det är... Det blir lite bökigt när man ska ner under i vått gräs och sånt. Så att det hade varit bättre med en annan lösning. Ja, vi flyttade ju aldrig på de stödbenen på den andra. Och eftersom vi gjorde överhäng, då hade vi ju... Stödbenet sitter ju ungefär i denna. Och sen har vi ett överhäng. Ja, vi har byggt ut ett överhäng med trä ja, på den andra. Och då har vi inte flyttat de stödbenen, utan de är kvar långt in. Och då behöver man in under och hitta kroken och det blir... Därför så struntar man i det, och när det inte heller behövs. Och en annan grej att vi funderade på balvagnen, det var ju för att få bättre höjd. Men det vi har gjort på den vi har nu, där har vi dragit ner sidoplåten onödigt långt ner. Och det gör ju att det blir ganska mörkt under, och är det lite högre gräs jämte så blir det ju mörkt och fint under. Så då kan det bli så att de lägger sig där under och värper. Så denna gången så ska vi hålla oss... Inte lägre än det här när vi sätter plåten och så. Och kanske lite högre här ute i kanten. Mm. Så att det kommer in ljus och att det är öppet in under. Och det kan ju hända att man måste in och ta någon höna som kanske inte mår så bra. Som har krypit in och gömt sig under. Eller att det ligger ägg och sådana saker under också. Och den här är nog lite högre tror jag än den andra också. För här ligger en förstärkning här. Men det gör det kanske på den andra, för det, jag har för mig att det låg på något liknande i höjdmässigt. Och där är den. Ja, det blir 40 om man inte tar den här balken som är precis här under, så är det 40 här jämte hjulet där. Här har vi ju, nu kan jag mäta här vid axeln så får vi rättvist. Sticker jag ner den där, där går den i marken. Och där är det 32 kanske upp till metallen. Och så är det 40 centimeter där vår träkonstruktion börjar. Och 47 upp där vi har nätet, där det börjar. Att vi har ju dragit ner plåten lite här då. Så plåten är... Ja, vad blir det? 8 centimeter ner från överkant. Men det är som sagt vad de rusar under ändå utan några problem. De springer in under äggmobilen utan några problem här. Och sen som om man tar upp den här luckan kan de springa in, så har de liksom, kommer de från sidorna så är det högre där under, så de kan liksom få en ingång där till den. Men den höjden är ungefär vad det skulle bli ju på den andra. Den höjden menar du? Ja, den andra är ju, den är ju 10 cm högre. Ja, det är till och med så att det är 40 centimeter där denna luckan börjar här. Och det var till underkanten på det passet. Så det blir mycket, jättebra. Vi får jättemycket högre på undersidan så faktiskt. Så. Och då kan man säga att denna polarhusvagnen från 78 var betydligt lägre, mindre i alla ledder än det chassit vi har nu. Så det ska man bygga på ett husvagnschassi, så kan det vara idé att verkligen notera måtten. Vilket inte vi har funderat jättemycket på, att det skiljer i höjd framförallt på de olika chassierna. Sen att det finns olika storlekar på det är klart, men
det kunde man ju fundera ännu mer på så att man har någonting som passar. Och den blir jättebra, den nya. För då kan vi få in 300 hönor där. Det är till och med så att man skulle kunna få in lite fler. Men vi siktar ju på att ha 300 i den. Och vi har 200 i denna, även om det går in lite fler. Så att vi får ungefär totalt 500 hönor som besättning. Jag har inte tänkt så mycket på hur mycket det kunde skilja i bredd och längd på dem. Utan vi bara tänkte husvagnschassi och vi vill ha boogie för att fördela vikten. Vi har inte haft jättestora problem med att det har sjunkit ner någonstans. Någon gång så har vi haft det. Det är ju en nackdel att hjulen ligger efter varandra, att de trycker på samma ställe. Man kunde ju ha tänkt sig bredare, men då får man ju sätta på däck med bredare profil istället. Och vikten är ju inte akut för vår del eftersom vi flyttade med traktor. Det finns ju de som använder en ATV eller UTV för att flytta och då blir vikten mycket mer känslig. Sen blir det också dessutom mer känsligt, så kan inte med traktorn så kan man sänka hitchkroken och därmed även jordbruksdraget med kulan. Mm. Och då kan man justera så att det inte går i bak till och fram till och så. Och det är ju svårt att göra med en ATV. Ja, och med balvagnen också, för då sänker du ner hitchkroken där så lossar du ju själva vagnen. Ja, det är ju om du har jordbruksdrag kan du ju ha till balvagn. Ja, precis. I det fallet så. Men då får du en vinkel på själva, alltså det blir svårt med vinkeln till jordbruksdraget, det knäcker sig och då är kulan, då kan man gå ner lite, men inte för mycket för det går ju i det också, men det går att sänka lite och det är en fördel ibland för att kunna höja bakänden eller så. Man hade ju nästan varit tvungen att köra med jordbruksdrag för att hålla på och plocka, man kan ju inte plocka bort av och på när du ska flytta den ena och flytta den andra, ja. Utan kulan hade det fått bli i så fall. Ja. Ja, det var ju också en sån grej vi tänkte på, att det blir kula eftersom den andra är kula nu, så måste det vara kula på den nästa vi bygger så att det inte blir ett moment till. Och det gick bra att hämta den här med elbil också. Vad var det? 16 mil någonting? Strax över 16 mil har jag för mig, det var så på kartan. Och det gick åt ungefär, vad var det, 67% av batteriet att köra upp och hämta och köra med den tillbaka. Nu är det inget luftmotstånd på det, lite rullmotstånd, så är det ju förstås, men inga problem att hämta sådana här grejer med elbil fram och tillbaka utan att ladda. Ja, vi är ju nöjda med det här släpet än så länge, så att nu är det väl dags att börja räkna lite på vad vi ska köpa för virke och sätta igång och bygga helt enkelt. Och det får vi väl se i en annan film hur det går. Så jag säger hej hej från Sundhult.